goodness gracious, great balls of fire. Ja, hej, hej. Jag stick på bara det. Det är bara att sticka på här alltså. Här, det är jag och Åker och vi bor ju här. Här vi bor då, jag och Åker då. Ja, vi bor ju här och chillar och äter pannkakor. Vad fan du på det? Ja, men du kan ju gå in och spela så du inte förstör hela filmen här nu. Alltså dokumentärfilmen och allting än. Ja, bra. Okej. Okay. Ja, vi kan ju kolla in rummen nu då. Så vi går in här och kollar. Ta en kopp kaffe, vet du fan. Jag vill bara följa med in här. Då åker och spelar. Spelar Xbox. Xbox här. Man har för två. Riktigt skoj alltså. Riktigt skoj alltså. Grymt spel alltså. Ja. Vad menar jag? Vi har väl priser här och tror jag vinner hela tiden. Alla är ju schacktävlingar och förutom just. Vilken var det nu? Jag kommer inte ihåg. Den där, vi säger den där då. Det är curlingen alltså. Det är curling, det är ju riktigt kul alltså. Curling, det är ju helt jävla crazy alltså, curlingen. Det är riktigt skoj alltså. Grymt spel alltså. Man liksom känner isen att den skakar och det är riktigt skoj. Kom, ska jag visa någonting annat här. Här har vi portalen då. Det är ju som att komma in i ett annat land kan man säga i vardagsrummet då. Det är bara att komma in här. Vet du fan vad vi har här? Fågel, portalor, katter, vet du fan. Ja, vi fortsätter väl här då. Sony TV, kostar också en minst en förmögenhet. Alltså, det är riktigt skoj att kolla på TV. Grymt kul alltså. Ja, vad ska vi säga? Jag har väl filmer här då. Jag vet inte fan vad det är. Här har vi en riktig goding, grym film alltså. Riktig goding alltså, Bert. Han är grymt kul. Han är grym. Jag fattar inte själv att jag... Ja, grym. Ja, då har vi bara kök i kvar då. Det är ju riktigt kök då. Ja, då ska vi visa någonting mer då. Här har vi ju badrummet då. Fick ju jobba rätt hårt för att kafla in allt här och här. Här har vi ju Åker då. Ja, skitsamma. Jag vill ju gå ut härifrån. Ja, här har vi ju... Ja, annars brukar det vara ledigt till dig, men... Ja, kom, ska vi visa köket här. Ja, här har vi köket. Har lite frostpingo fint här. Ska vi smaka lite. Ja, brukar vi... Ja, här... Det är här. Här går allting chilla. Så här har vi chilla. Kajken. Kola, brukar fan ha kajken. Kajken går bra. Kola. Går fan ost. Allting, liksom rubbet. Ja. Ja, får jag med... Jaha, man steker lite i... Nej, den här filmen inte det där. Ja, det här är ju en vanlig lunch då för mig och Åke då. Det är ju lite frostflingor och... Ja, och cola. Ja. Vänta, jag glömde hjälmen. Ja, flingor. Ja, det är ju vanligt. Det är, alltid brukar vi ha cola och frostflingor. Det är ju vårt liv. Frostis och cola. Det är ju riktigt. Så... Riktigt gott då. Varje dag. Nu för 17 tar du av dig hjälmen. Man vet att man inte hjälmen när man äter. Ja, vad är ditt största intresse då? Ja, det måste väl vara curlingen. Det är mitt liv. Curling. Det är riktigt skoj alltså. Helt crazy alltså. Det är smart att fatta hur det är. Och ja, Åkes intresse. Det måste vara Xbox. Det är hans liv. Xbox. Så det är riktigt skoj för han och för att han har någonting att göra. Så ja, det är väl vårt intresse då. Så ja. Ja, har ni något mer intresse eller något ni vill visa? Ja, vi har väl vårt mest största intresse, det är väl när vi är tillsammans och badar. Har vi ju riktigt kul att åka tillsammans. Ja, jag minns den där gången när vi... Ja, kommer du ihåg? Ja, fy fan! Ja, och sen... Ja, du! Ska du med ner?
Det är ju fett chill där nere alltså, vid beachen alltså. Många snygga brudar åker, det vet du väl att vi brukar ha. Sen dricker vi också, vi dricker lite jolt. Det kan ju faktiskt vara Sveriges sista jolt så att ni vet liksom. Det kan ju kosta en förmögenhet sen. Vet du fan vad det är när det blir Sveriges sista så? Det är min. Det är faktiskt, det är min. Nej, det är inte Åke. Du tog inte ens mitt du vet väl att man inte får ljuga framför kameran, du vet väl? Du vet väl? Du vet väl, ingen bryr sig om din åsikt, du vet väl? Åh, jävla mat, låt massor. Nej men rappa på dig där, Lottas! Nu går du. Kom igen. Ja, det är här vi brukar chilla. Lite med brudar, jag och Åke. Nej, inte Åke, jag vet fan, han är inte det där, men... Ja. Åke, gå vi om nu för helvete, gå. Ja, det är sådär vi brukar göra. Och så. Ja, hur varmt är det i vattnet då? Jag vet inte fan, kan jag känna här kameran? Ja, det är en 4-5 minus plus moms. Det är någonting sånt där. Så, nej, Åke för helvete, kom hit. Du var inte så blyg framför kameran här, nu håller på att göra en dokumentärfilm och allting. Nu kommer den jävla lagmasken. Är du redo för att bada nu då? Nej. Hörde jag att jag gjorde det? Nej, ja. Ja, för fan hoppas. Nej, hoppar ni i nu, Åke? Nej. Nu jävlar hoppar du i. Nej. Hörde jag att jag? Nu jävlar hoppar du! Det är bra, Åke. Simma lugnt. Ja, hur känns det efter det första doppet i år då? Kallt. Du vet väl att ingen gillar din åsikt, du vet väl ändå? Kallt. Ja. Vad en jävla måsjävel där borta alltså. Åke, är du sugen på ett dopp till? Nej. Du... Om du går ner till bryggan, då får du en glass. Jag vill inte ha... Nej, nu går du ner till bryggan. Gå ner till bryggan. Gå ner. Ja, vi skulle hemskt gärna vilja tacka dokumentärfilmen som vi har gjort. Hemskt kul att vi fick vara med i den. Ja, Åke, vi är jättestolta över det här. Speciellt Åke som har fått visa sina skills på Xboxen också. Och jag har fått berätta om curlingen, vad vi mer. Det är mycket crazy i vårt hus och Xboxen också. Ja, hur vi bor och hur vi... Kör. Ja, men vad har vi har haft roligt Åke den här dagen. Ja. Det är stort över det faktiskt. Da. Ja. Jag skulle vilja se en sån sak. Jag heter Mamma heter det. Mamma. Ja, jag skulle vilja hälsa till. Morsa, jag är med.
men ge det nu, ge det för fan, ge det. Ja. Jag tror vi bryter där. Ja, jag älskar det.